Tjena allesammans! Ännu en ny torsdag och vi är ju här som vanligt för att få höra vad jag tycker om de 7 artisterna som tävlar i den tredje deltävlingen av Melodifestivalen 2021. Vi kommer gå igenom detta som vanligt, att jag kommer berätta lite vad jag tycker om dem och efter det så kommer jag ge min poäng av dem. Så att utan att jag säger något mer så kör vi! Yes. Yes! Och den första artisten som är först ut på lördag, det är Charlotte Perrelli med Still Young. Och ja, så här tycker jag om denna låten. Efter att ha lyssnat en minut, som man bara får göra på torsdagskvällarna, så tycker jag att det här numret och låten passar henne utmärkt. Ibland har hon haft låtar som är över hennes tonkapacitet. Så att det låter inte bra, men jag hoppas att den här låter underbart när hon sjunger. Det gäller ju att hon sjunger bra, som alla andra artister. Ett bra show- och scenframträdande behövs för den här låten för att den ska få liv och lyfta, tycker jag. Det här är 5 av 5, men jag kommer sätta 4 av 5 nu innan jag har hört henne live. Då har vi låt nummer 2, Emil Assergård. Om allt skit i sig. Det här är en svenskskriven låt. Och jag brukar ju inte ha så mycket till övers för svenskskrivna låtar. Eftersom jag vet att de sällan är över medelmått. Så här tycker jag i alla fall om hans låt den här gången. För det första så är jag inte så bekant med han som artist. Så jag vet ju inte om han sjunger bra. Jag vet inte hur hans låtar brukar vara. Men den är catchig och stannar kvar i huvudet och det är ju verkligen något som är viktigt när det kommer till en sångtävling. Som sagt, för att vara svensk skriven så är den här riktigt bra. Jag ger den 4 av 5 och jag kan bara hoppa och önska honom lycka till. Nästa har vi Klara Hammarström som är ute. Och jag känner inte till henne heller så mycket som artist. Och hennes låt är Beast of Broken Hearts. Jag kan ju säga så här, den här har inte riktigt samma nivå som de 2 tidigare som vi har diskuterat. Den är inte dålig, det är den inte. Och den är bra, den är catchy. Det är en sån typisk poplåt som vi i Sverige är experter på vid detta laget. Och den här, den kan komma 4 av 5. Men tills jag har hört henne sjunga så ger jag den 3 av 5. Nästa ut är Mustang, Contagious. Och som ni vet så tycker jag inte om rock. Tycker inte till att det tillhör Melodifestivalen så mycket. Vissa rocklåtar är riktigt bra. Och vad tycker jag då om den här? Ja, jag har lite frågor i huvudet. Det är vad jag tycker. Kommer den fastna i folks huvuden? Vad sjunger de om? Vad är låtens mening? Är den catchig? Eller kommer den bara rinna ut i sanden och inte bli någonting? Ja, det är en bra fråga. Jag har inget svar. Jag ser fram emot att höra hur de sjunger live. Jag är som sagt ingen som lyssnar på detta rockband. Någon speciellt, förutom i Melodifestivalen nu då. Så 1 av 5 med eftertanke på att den antagligen kommer växa på mig i deltävlingen när jag hör den. Vidare till nästa låt och det är Eliza med Den du är. Och denna låt kan jag säga kommer förmodligen inte att gå vidare. Inte ens andra chansen. Den är för vanlig. Den här är en sån typ av låt som man kan lyssna när man sitter med tidningen eller tar och vilar sig. Det är en sån låt som man hör på radio hela tiden. Jag tror inte att den kommer att lyckas så bra. Sen vet inte jag så mycket med Eliza som artist. Jag får helt enkelt vänta och se. Jag kan absolut ha fel om hur långt den kommer komma. Men jag ger den 2 av 5 för nuvarande i alla fall. Sen har vi Alvaro Estrella. Baila baila. Mm. Vi har ju haft en del spansk-influenserade låtar genom Melodifestivalens tider. Många i modern tid, bara för några år sedan. Vi hade ju... och de brukar ju falla platt sen.
om de kommer till final så brukar de inte komma högt där. Och det är för att ingen ger dem en chans. De tänker att nej, den kommer inte lyckas bra. Och jag håller med dem ofta. Den här låten är däremot väldigt bra. Jag kan inte så mycket om Alvaro som artist heller. Så att jag får helt enkelt vänta och se på hur han sjunger. Men det som kan vara väldigt viktigt för den här låten, det är att det behöver ha en eld i den. Den behöver ha ett bra scenframträdande och show för att lyfta refrängen. Den här kan jag lyssna på om och om igen säkert. Så jag ger den 4 av 5. Sen har vi låt nummer 7 med Tusse. Det är Voices. Och ja, vad tycker jag om denna då? Många kommer säkert att gilla den. Många kommer tycka om den och älska den, verkligen. Och jag förbannar mig inte över det. Jag tycker om den här, jag tycker den är helt okej. Däremot så har jag hört den för många gånger. Ni förstår, det är inget nytt i låten. Det är typ som att klippa lite här och lite där och lite där från några Eurovision-låtar. Och så har man Tusses låt. Känns det som. Jag kan inte riktigt förklara det på ett annat sätt än det. Så jag kommer ge den 3 av 5. Så får jag se om det är för mycket eller för lite, helt enkelt. Nu längtar vi och ser fram emot lördagens deltävling. Så får vi se. Hade jag rätt i mina åsikter? Höll alla andra med mig? Åkte de ut som jag tror kommer åka ut? Eller överraskade de mig igen?